Dels så står det ju nu klart att Kristdemokraternas valberedning inte har för avsikt att omnominera Lars till vare sig presidiet eller partistyrelsen i höst. Och Lars Adaktusson har själv landat i att han inte ämnar kandidera för omval. Och då står vi där vi står. Då kommer han inte att finnas i partiledningen framöver. Men vem är det som har tagit det här beslutet? Ja, men ytterst sett så är det ju alltid rikstinget som tar det här beslutet. Vi har vårt riksting i början utav november. Men det är klart att när varken valberedningen har förtroende eller ämnar föreslå en vicepartiledare för omval på någon post i partistyrelsen och vederbörande själv inte vill kandidera, då är ju saken klar. För Lars Adaktusson säger ju själv att det var hans beslut, men källor nära valberedningen säger att det var deras. Och vad är det som stämmer egentligen? Ja, jag bekräftar att båda parter har tagit det här beslutet. Sen vem som var först, det kan inte jag redogöra för i detalj. Jag vet vad valberedningsbesked har varit till Lars Adaktusson, och jag vet numera efter några dygn vad Lars Adaktussons besked har varit i den här frågan också. Och hur stor del hade partiledningen och du som partiledare i det här beslutet? Jag har ännu inte varit involverad i valberedningsprocessen. Jag hade möten inbokade med dem senare. Men jag tycker att det här, givet läget, så är det här ett klokt beslut från både valberedning och av Lars Adaktusson. Det vill jag vara glasklar med. Och hur ser du på kritiken som han har riktat till partiet i Expressens intervju? Han säger bland annat att ni inte gett han det stöd som han behövde när nyheten briserade. Det stämmer inte, tycker jag, därför att jag personligen var ju involverad i att ta så många intervjuer jag bara kunde mitt i brinnande slutspurt i valrörelsen, för att då backa upp det faktum att Lars hade hållit sig till partilinjen. Men jag riktade kritik då direkt till honom, men också så svenska folket skulle veta kring tillämpningen utav linjen, som inte jag har tyckt varit bra och som också skiljer sig ifrån hur Alf Svensson tillämpade partilinjen den gångna mandatperioden innan det. Så vinnlagt mig om att Sara Skyttedal och David Lega kommer att tillämpa den på ett sätt som jag tycker är rimligt de kommande åren.